från kimura.se. Här sitter jag med Nico Mosuki. Hur är läget? Bra tack, hur mår du? Jag mår bra och du, det var ju ett tag sedan sist vi pratade. Hur har träningen gått och hur känns allt? Om det är något som är säkert så är det att jag har tränat. Jag har tränat på riktigt bra. Sen har det uppenbarligen, som alla vet, varit lång tid sedan jag tävlade senast. Väldigt ofrivilligt. Det var lite turer fram och tillbaka, men sak samma. Vi har en match om en vecka och ja, det känns bra. Och hur kommer det sig att du inte har tävlat? Har det varit på grund av skador också? Eller? Nej, inga skador. Det var, jag blev släppt av UFC. Ja. Och det man kan säga liksom, utan att liksom säga för mycket, det var att beskedet kom lite plötsligt. Ganska långt efter min senaste match. Och sen fortsatte det en ytterligare diskussion och sen i slutändan, jag behöver gå match. Och vi har en fortsatt dialog, vi vet vad vi har varandra, jag vet vad jag behöver göra. Och det här är första matchen, första steget på väg tillbaka. Låt oss prata lite om UFC där, vi ska inte titta tillbaka allt för mycket, men det var lite som du sa där, det kom ganska plötsligt. Var det någonting du hade förväntat dig att du skulle bli släppt? Nej, inte riktigt. Alltså man vet ju, om vi utgår ifrån vad vi vet, eller jag vet, jag har förlorat mina två senaste. Samtidigt den sista matchen, med största sannolikhet hade den varit 23 sekunder längre, jag hade vunnit matchen. Sak samma, jag vann inte den matchen. Och med det kommer också en osäkerhet, självklart. Sen kan man väl kanske liksom så här logiskt dra slutsatser om att okej, men fan, du borde få besked inom ett visst intervall. Och sen när det har passerat, då väntar man på besked om match. Men vi sitter här och har den här diskussionen istället. Så blev uppenbarligen inte fallet. Men... Nej, så är det. Och vi blickar framåt helt enkelt. Det är 3-3 i UFC och vi hoppas ju naturligtvis på att du får komma tillbaka till den största organisationen. Vi ska fortsätta. Vi blickar framåt. Den 1 december. Yes. Då smäller det äntligen. Då ställs det mot brassen Daniel Assasio, om jag uttalar hans namn rätt. En riktig MMA-veteran är det. Vad vet du om din motståndare? Nej, som du säger, det beskriver honom väldigt väl. Han är väldigt meriterad, har fightats länge mot högt rankat motstånd. Han har fightats världen över och han fortsätter. Till hans cred, det är ingen som åker runt halva jordklotet för att liksom bara dyka upp, utan han kommer för att fightas och till hans nackdel, det kommer bli jobbigt för honom. Ja. Men det han har gjort kan ingen ta ifrån honom, men jag vet att jag är bättre och det kommer jag visa nästa vecka. Och hur har du förberett dig inför den här matchen? Vi har djurat på här på Pancras. Sebbe hade ju kanske en av landets största framgångar förra helgen. Det har liksom dragit igång, eller det datumet kom innan vårt datum, men även samma kväll som jag fightas ju Kalle, som jag tror du ska prata med lite senare. Sadi har haft en väldigt intensiv höst och det är många som har tävlat, så tempot har varit högt, tempot har varit bra. Mm. Och det som är kul att se, som blir väldigt tydligt i Sebbes match, det är att de grejerna vi jobbar på, det funkar. Man ser det väldigt tydligt, framförallt i Sebbes match, och det känns bra. Ni har ju ett otroligt stort hjärta här på Pancrase. Om vi tittar på exempelvis Sebastian som vann ONE FC's Championships välteviktsbälte, Sadi Bouzy i PFL, och ni har ju väldigt grymt nedtagningsförsvar här på uppankakan. Och hur offensivt också. Offensivt också dessutom. Alltså, det är också så här, lite, när du går match, du går in och du gör vad som krävs. Det är inte kata, det är inte uppvisning. Om motståndaren bjuder upp till dans eller kräver att du gör teknik C och D, då behöver du kunna plocka fram det. Nu har det liksom, kanske på senaste inte blivit så, men det finns en otrolig bredd i vad vi kan. Gav Sebbe seger er extra motivation här på Pancrase? Självklart. Alltså, du tittar på en sån grej och det är självklart att det liksom, du blir helt svettig och det börjar klia i händerna och allting. Så tack och grattis till Sebbe. Grymt! Jag har sett på sociala medier att du har kört en hel del med Carl Albrektsson.
Och du säger att ni har djurat på här. Hur jobbigt är det att ha honom över sig? Han är jobbig. Ja. Han är sjukt jobbig. Han är, alltså visst, det skiljer några kilo emellan, men han är liksom som träningspartner. Han är otroligt liksom följsam och aktsam och liksom han kan, man kan köra på hur hårt som helst utan att det finns någon ökad skaderisk förknippat med det. Mm. Och det är någonting man verkligen ska värdera högt i den här idrotten. Alltså vi vet alla att liksom skador, det kommer liksom, olyckor sker. Men att hitta folk som man kan köra riktigt hårt med utan att det, ja, som tidigare sagt, är förknippat med ökad risk, det ska man uppskatta. Så, sen kommer han också med, liksom, han har en hög teknisk nivå i vad han gör, han utvecklas fortfarande, han är, jag har skämtat om det tidigare, typ, i tidigare sammanhang då de benämner honom som talang, och absolut är han en talang, men han är ju fullvuxen nu och liksom fortsätter. Så han får liksom, han har levlat förbi det där stadiet. Sist men inte minst, match nu 1 december som vi alla ser fram emot. Hur hoppas du att den här matchen slutar, och vad kan alla supporters förvänta sig av Nick Mosuki? Det som kommer ske är att jag kommer gå in och jag kommer börja visa vad jag verkligen besitter. Det är liksom, jag har kanske visat glimtar av det tidigare i liksom enstaka match och allting. Nu, jag ska inte ens prata mer. Det ska bara in och göras. Det som blir, det blir. Men jag vet att det kommer bli till min fördel. Jag vet att jag har vad som krävs för att avsluta honom. Jag vet vad som krävs för att gå liksom tiden ut. Jag vet vad som behöver göras för att vinna. Och det är det jag finner trygghet i. Att jag vet vad jag behöver göra. Och Nico, det ser vi fram emot. Ett stort lycka till nu 1 december. Tack så mycket. Smälla kommer det göra.